Hej och välkomna till en helt ny video. Idag har vi med oss en BMW 520 diesel som Christian har köpt till sin son. Den här ska då bli en EPA. Den har gått 37 000 mil och det ser ut som att den aldrig har blivit städad. Och vit skinnklädsel, eller snarare ljus skinnklädsel som har gått så här långt. Ja, ni ser ju hur den ser ut. Men det ska vi försöka fixa till idag. Det här är våra nya detailing brushes som har precis kommit in i lager som vi kommer att använda oss mycket av idag. Jag har faktiskt redan provkört den här mittenpenseln redan så att den är lite använd. Men du har tre olika hårdheter på de här. Du har soft, medium och supersoft. Och de är precis som man skriver. Supersoft är supersoft, soft den är soft och medium den är medium. Och det smuttar med den här är att du kan bara byta liksom. Ja, vill du köra medium då kör du medium, skruva på, skruva av. Vill du köra soft då kör du soft och skruva på, skruva av. Men första steget i en sån här interiör rekond, det är att man börjar med att plocka ut alla lösa skräpgrejer, lite större skräp, plocka ut mattorna och sen börjar vi med att dammsuga. Och det arbetet överlåter jag till Christian. Okej, mattorna är ute och jag bombar på med färdigblandad alkalisk avfettning. Men, alltså, jag har aldrig sett en så här slutförarstol. Alltså, den ser ut som att den vill dö. Och ska ni hjälpa till också? Nej, men ni ska hjälpa till va? Jo! Här ser man vilka som är real G's och inte. Men jävlar, ska Fredde också hjälpa till? Alltså, har du sett en förarstol som hellre... Alltså, som... Har du sett någon förarstol som vill dö så mycket? Nu kör vi igång här. Jag börjar med scrub pad. Det kan vara så att vi kommer kliva upp på en skruvdragarborste om vi behöver lite kralligare. Men jag tror att en scrub pad kommer göra jobbet rätt bra. Jävlar! Jävlar! Fan vad sjukt! Kolla här nu. Alltså nu har jag skrubbat i 2 sekunder. Alltså ni ser ju, det blir ju bättre, men till slut när skinn är så pass nedslitet och sånt där, då... Alltså man får typ färga om det. För mycket av det här är ju slitage, men... Fortfarande så ser ni skillnad, det kommer bli en stor för och efter. De kommer inte bli nya stolarna, men... Det enda som jag tror räddar de här stolarna, det är liksom lite snigeldynamit och en... Nu har jag äntligen fått tillbaka skruvdragarna så jag kan fortsätta. Nej, men nu gör vi ratten. Då kör vi med APC:n och scrubpadden. Alltså kolla på den här scrubpadden är helt slut. Den här ratten är ju precis som resten av bilen ganska sliten så att man kan ju få den ren. Men sånt här slitage, det här är ju färg och sånt där som har släppt med tiden och från ringar och sånt där som har slitit upp. Men vi kan få den lite skönare att hålla i alla fall. Oftast när ratten är så där geggig och äcklig då är det inte så kul att köra bilen, men snart så kommer den här vara schysst. Och för att komma åt de lite svårare utrymmena, exempelvis här vid fönsterhissknapparna, så kör vi med penseln och jag kör med medium hårdheten. Duscha några dusch i penseln, någon där och sen är det bara att börja pensla.
Nu ska vi försöka fixa i ordning det här armstödet. Det är nog en av de värsta armstöden jag sett. Och till det kommer vi använda en Magic Sponge, a.k.a. en fläckborttagare. Så vi duschar lite APC så här i svampen och sen kör vi ut lite på ytan. Så. Och sen är det bara skrubba försiktigt. Och den här Magic Spongen har ju en lite slipande effekt. Så man behöver inte ta i så jättemycket utan kör lite försiktigt så här bara fram och tillbaka. Man ser ju direkt hur all smuts bara försvinner. Och kolla här då. Men man får som sagt vara lite försiktig eftersom att den här faktiskt slipar. Så ta det lite varligt bara. Så, nu är ytan i princip helt ren, men som ni ser är mestadels av det här slitage. Men man ser ju fortfarande att det blev en ganska stor skillnad jämfört med vad det var innan. Så helt klart ett par år av uppbyggnad av smuts och skit på det här armstödet. Som sagt vet jag inte riktigt hur det gick till för att få själva armstödet så smutsigt. För oftast man har med armbågen och sånt och man brukar inte vara så skit i det. Men nu är det rent i alla fall. Efter vi renat med scrubpadden så ville jag prova lite med Magic Spongen på sätena och det blev faktiskt ytterligare lite bättre. Så att vi kör av de här stolarna även med Magic Spongen och sen så slider vi in en snigeldynamit och spränger dem. Nu ska vi köra pedalerna. Vi duschar bara på lite sådär. Och vi ska ju självklart våtdammsuga allt under till så att det är lugnt att det droppar lite smuts. Men vi duschar på med penseln, eller i penseln, och sen är det bara skrubba så här och verkligen försöka komma åt mellan de här, eller i mönstret. Tänk också på ifall ni ska göra pedalerna, gör det sist. Om ni inte ska använda en separat pensel till det. För att annars börjar med pedalerna, sen börjar du köra någon dashboard och grejer, då blir det trist. Nu är vi nästan klara med bilen, det saknas bara en liten luftfräschare också. Och som ni såg så är ju mycket av det som ser skitigt ut i slitage i den här bilen. Men nu är det i alla fall rent och man vågar sitta här i. Så vi poppar den här. Det vart bokstavligen en pop. Så poppar fast den där och sen skjuter vi in den i fläktgallret.